Jaha, Sara, vad gör du nu? Målar hus. Åh, fan. Är det liksom nu fasaden ska göras i ordning då? Ja. Första penseldragna. Ja. På vart då någonstans? På torkbrötteli. Tror du alldeles för lite öl här idag. Måla på du. Lycka till. Ingen färg på kropp eller kläder. Good luck. Deal or no deal? No deal. Feging. Hej då.